Man håller på med saker och ting som är inte 1 + 1 = 2. Man ska få en känsla av, och finns inte person bakom, då tror jag det är svårt. Där har du hjärtat, det är starten, starten. Sen är det ju detaljer, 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 detaljer. Inte vara slarvig i detaljer. Vad det nu innebär. Och inte bli lat. Farligt. Men det är lätt negativt. Men det är det. Man måste... Person. Person. Ja, så är det. Love. Älska. Med det man gör. Men var intresserad för andra. Inte bara sig själv. Ego. Självklart. Alla vi formgivare är relativt egocentriska. Men inte glömma uppdraget att det är till en kund. Det är inte till bara mig. Självklart. Jag är ju något jag tycker om. Men det är det. Hur började jag min karriär inom glas? Jo, mycket intressant. Jag blev headhuntad. Det kom ett brev på posten där man frågade mig om jag var intresserad att delta i ett projekt. Och jag som hade jobbat mycket med arkitekter och den textila inredningsindustrin kände ju en fabrik. Men att komma till glasens värld. Jag förstår varför alla blir förälskade i glas. Och det blev jag med. Och alla dessa hantverkare och all den här kunskapen. Och sen löste vi de här uppgifterna. Det blev en utställning, det kom en jury och så fick jag förfrågan att fortsätta. Och så började det. Alltså glas är magiskt. Men det är inte bara glaset i sig, utan det är att få tillgång till sån palett av fantastiska hantverkare. Och det håller säkert, eller det håller alla med mig om. Jag menar att man är specifikt duktig på kanske blåsa, slipa, gravera, måla, packa, syna. Och ibland tänker jag så här, göra en film om bara alla dessa händer som tar hand om glaset. Så det är både glasets värld, från det här mjuka, varma till det klara, vackra, som speglar sin omgivning men även sig självt och förändras hela tiden, hela tiden. Och det är inte alltid glaset gör som man säger, men ibland kan saker hända som man bara får om man har de vida ögonen på sig. Så det är egentligen väldigt, väldigt mycket. Men glas, det klara glaset, kan ju, det omsluter ju luft. Alltså det är ju lite poetiskt också. Att det beskriver luften. Så att då kliva in där i Orrefors fabrik och det andas liksom historia och det gamla byggnader och det nya byggnader och det är olika produktionsmetoder. Och så tänker man så här, det här är ju inte klokt. Jag kommer ha tillgång till det här. Och jag fick tid att experimentera. Det tycker jag synd om idag, formgivare, som man kanske inte riktigt får den tiden. Jag fick den tiden och det är en ynnest. För vanligtvis är det, nu ska idén sitta. Så jag byggde på mig erfarenheter av tekniker, tittade liksom mycket på hur blåst, stöpt, pressat, graverat, slipat. Och jag lärde mig jättemycket, så jag fick den tiden på mig. Och det var också... Det är liksom vad jag har i mitt bibliotek idag. Mina produkter har så olika ingångar. Det är alla produkter har en historia bakom sig. Och det präglar ju en brief. Och så lägger jag min personliga tolkning i det. Squeeze kommer i ett misslyckande i hyttan. För att en sak är att man är i hyttan, man experimenterar och får fram en form. Och så tänker man, hur kan jag översätta den här i produktion? Det är ganska tufft jobb. Alltså finna det här stoppade i processen uttrycket. Det glaset bara, den har ju nästan en feminin klänning. Här är jag. Så vi gjorde ju provet tillverka ett speciellt verktyg som när vi blåser en konad vas tar upp medan den är varm och klämmer på två hål. Efteråt när vi tog kappen
lampan, det som är vid pipan, tog bort den och så tittade jag ner i vasen och jag bara, yes! Det bildar ett kryss, så det håller blommorna mycket bättre. Pionen med tre former i varann. Där såg jag faktiskt, jag älskar pioner. Vissa typer av blommor, tulpaner är väldigt starka. Pioner, lager på lager på lager. Och så tänkte jag, undra hur olika färgade lager genom varann bildar en form. Och så såg jag en väldigt fin bild på en pion som liksom gjorde att jag tänkte just på de här bladen som är i en minimalistisk form. Kanske inte alla som ser att det är en pion, men det ska ändå motsvara blad. Och det var mer en längtan och tillbaka till naturen, men också en utställning som jag kallade för Winter Garden. Som var mina minnen av Västerbottens vinterlandskap och färger. Lyssna på din magkänsla. Man har ett bibliotek sedan man föddes. Och där tror jag materialiteten, men naturens i sin speciella form, det är en viss oändlighetslinje. Kontrast till arkitektoniska city. Och jag tror faktiskt egentligen är ganska mycket jag. Det är i två sidor av mig. Den mjuka sidan och den hårda sidan. Alltså jag upptäckte att jag är jättemycket materialmänniska. Okej, vad kan lin göra? Vad kan ull, tuftad ull göra? Vad är glasets spännvidd? Alltså jag försöker dra ganska mycket tekniker, som till exempel min pion, det här med lager på lager. Och det är ju nästan som en arkitektonisk kropp. Kan vi göra det här verkligen? Testa gränserna, vilket jag gjorde med en serie som heter Slits. Man kan säga att det är lite olika. När det gäller glas, hur man börjar skissa, då börjar jag på ett vitt A3-ark, en speciell svart tuschpenna, en speciell blyertspenna eller sån här smörpapper på rulle. Och så är det viktigt att sitta i lugn och ro 1 till 3 dagar och bara fokusera. Sen släpper jag någon dag, så kommer jag tillbaka. Ja, karat är en intressant historia och den bara fortsätter. Jag tycker det här är helt underbart. Det började faktiskt med karatjustakarna. Det var en brief som kom från Orrefors att modernisera den slipade kristallen. Och det är inte så himla lätt så. Och det här är ju, oj oj oj, 2010 kan det vara det. Men jag visste direkt vad det skulle vara. Det skulle vara ljusstakar och det skulle vara ett ben som bara var helt tokslipat. Inte en siffra rätt. För jag menar, förr var slipat ganska symmetriskt, det var ordning och reda och mycket glitter vackert. Men här skulle glittra, men det skulle vara en lugn fot, fötterna på jorden, stabilt, lugnt. Och så en hållare i metall som kontrast, men även funktionellt, för när ljuset brinner ner så spricker inte glaset. Alltså den största glädjen som formgivare, det är när, alltså det är så många som har köpt de här ljusstakarna och det finns ingen ålder, det kan man aldrig räkna ut. Det är ung som äldre och det är liksom, jag tror, olika kulturer och det är liksom glitter åt folket. Den glittrar fast man inte har tänt ljusstaken. Och det, jag blir så varm om hjärtat när jag faktiskt tänker på det, för att att det finns en sån glädje, för man ifrågasätter ju sitt jobb som formgivare ibland. Ja, man producerar produkter, det finns ljusstakar, Men när jag är i butik och signerar och träffar kunderna och se i deras ögon den här glädjen, alltså då att de blir så glada. Oh, så fint. Och de vet ju inte vem jag är, så ja, hej, jag är ju formgivaren. Alltså det blir, då känner jag så här, men det funkar, jag fortsätter. Sen i och med att karatjustakarna då har gått väldigt bra, så har det ju blivit klotvaser och tallrikar och serien har utökats och ja, jag måste säga att folk älskar den serien. Så det är stort och nu kommer det ju faktiskt serviceglas, så vi får
sippa och hålla i det här härliga benet. Och så får det glittra. Och fira. Vi behöver fira jättemycket nu. Mm.